Bootcamp 2016. I varje avsnitt gör deltagarna upp om en privat poklektion med vår coach Jonathan Fager. Och de som inte vinner den får istället en lektion i samma ämne av mig, Dybban. Och det vill man inte ha. Ibland måste man sätta sig i situationer man inte riktigt är bekväm med för att utmana sig själv. Idag ska deltagarna testa sin våghalsighet. Hej och hjärtligt välkomna till dagens lektion. Idag ska vi prata om våghalsighet. Att våga bluffa, det är ju ett jättebra svar. För det är ju verkligen någonting som är en våghalsig del inom spelet. Det är också en ganska stor missuppfattning folk har. Lite precis som vi pratade om aggressivitet häromdagen. Våghalsighet går lite hand i hand med det. Det är viktigt att våga ta risker ibland. Men precis som med aggressiviteten så handlar det om vad då? Ja, ja. Kontrollerat. Bra! En applåd! Du har hängt med på lektionerna, det tycker jag om. Det handlar om att våga vara, att kunna vara kontrollerat våghalsig. Så just det här bluffmomentet är liksom lite så här ett förskönat, nästan romantiserat begrepp. Att man tror att just hela bluffbiten är det allra viktigaste inom poker. Och det, visst, det kan vara viktigt i viss del, men det är ofta lite så här överromantiserat och ett överdrivet sätt att beskriva hur viktigt det är inom pokerspel. Bra, Jonathan! Tack, Simon. Vi drar iväg direkt, hörni, spelar dagens pokerturnering. Vem ska få följa med Jonathan? Och vem ska få följa med mig? Kom igen! Okej, henne. Dagens turnering har turbostruktur, så våghalsighet kommer extra bra till pass idag. Lycka till! Det är viktigt att titta på poäng, eller hålla koll på poängställningen också. Scenariet idag är att jag ska komma före Amanda nu då ju. Sen så håller ju även Payam ligger ju före mig. Så scenariet idag är att jag ska komma före båda de två. Jag är riktigt besviken. Jag skulle ju komma först, men inte bakifrån. Vi kör då. Nej. Ja, men va? Oh. Då spader du. Spader du, Dan? Härligt. Jag inte hittar den. GG. Jag tycker inte om den här typen av turneringar när det är den strukturen som är. Jag tycker det är bättre när det är lite längre blindsperioder. Det passar mig bättre. Och... Nej, jag måste köra. Ja, nu kör vi. Nej, jag har den. Det är jag inte ens orolig. Sådär ja. Fan, vad skönt! Du var inte. Du var inte. No early cheers. Annars får man kvar. Åh, helvete. Oj! Alltså. Oj, det här kan ju vänta. Hur många händer tror du? Jag får inte ens spela i. Jag kan inte ens göra något. Nej, men det är ju mer spännande. Undrar hur länge no du får sitta. Ja, det är riktigt kul det här alltså. Äntligen! Bra lirat. Grattis. Snyggt jobbat. Tack så mycket. Våghalsighet betala sig. Ja, det gjorde det. Ja, de här lektionerna med Dybban. Hade man ju kunnat vara utan kanske. Nej, det känns jäkla skönt. Draga upp i ledningen i poängligan och så här, två raka, då är man inne i ett sim. Då vet man att då lever man lite på det också. Jag tänkte att vi skulle fördjupa oss lite angående våghalsighet. Mm. Tyckte du var ganska... Du kände som att du... Du har redan lite koll på det där. När ni spelade pokerpartiet innan så ska inte säga att du var liksom alldeles för våghalsig eller något sånt där. Men du tog risker i rätt lägen och det kändes som att du verkligen hade
hade liksom feeling för det. De här lektionerna med Fager är jättebra. Man lär sig mycket och ibland är det bara små detaljer som kan göra väldigt stora skillnader. Så det är riktigt härligt att vinna och få extra lektioner. Det finns en del saker som jag inte skulle vilja testa min våghalsighet i. Ja. Jag skulle inte gärna vilja gå in med ett rum med spindlar till exempel. För jag har lite fobi för det kan jag säga. Välkomna till min lektion. Tackar. Tjena. Tack. Nu ska ni få testa på verklig våghalsighet. Kom med, kom med. Kom då. Här är det ingenting. Här vet du. Så det behöver inte vara. Vi börjar med en ganska tråkig hand. Det är egentligen S6 off på knapp, men alla har lagt sig fram till oss, så vi höjer upp här. Det är egentligen inget särskilt våghalsigt med det. Och big blind synar. Sen här på floppen så kommer jag knäck 10-4 med två spader. Så har vi, när han checkar till oss, så har vi att välja mellan att betta och checka. Vi har ju spader S i handen. Även om det bara ligger två spader på brädan så ger det i alla fall lite mer möjligheter till någon form av backdoor-färg. Men jag valde att checka just här. För att det är en bräda där han kommer fortsätta med ganska många händer. Mycket drag och mycket, han kommer träffa par här ganska ofta. Sen kommer spade dam på tärn. Och det är ett ganska bra kort för oss ju. För nu får vi nötfärdrag plus stegdrag. Och han bettade ut... Oj, det kommer te. Ja, schysst. Tack. Det blir gulligt. Varsågod. Åh, gött alltså. Här bettar han ju väldigt litet. Det är helt okej att syna här såklart för att vi får ju så bra pris. Men jag valde att, för det kändes som att när han bettar så här litet så tycker jag det känns ganska svagt. Så jag valde att höja här istället. Vi tycker det är värt risken, eller jag tycker att det är värt risken här att välja att börja bluffa här istället. Mm. För att jag tror inte att han kommer höja oss av våran hand så ofta. Så han synar ganska snabbt och en helt blank sjua kommer. När vi tror att han har en svag hand så det är då jag tycker det är väldigt bra att vara lite våghalsig och ta lite större risk och göra en bluff. Så jag bettar relativt stort, 900 in i 1400. För man vill inte ge han för bra odds att syna, helt enkelt. Så har han ett par... Så även om vi tror att han är svag och bara har ett par, bättre för litet så kanske han inte orkar lägga sig liksom. Mm. Så det är bättre att ta i lite. Tjena. När jag kom in i rummet så såg jag att det stod en människa där och det såg ut som det var någon form av vad ska jag säga, burkar eller så. Jag bara tänkte, ja men här är det ju djur, vilket man också hade misstänkt då. Till min hjälp! För denna lektion har jag reptil-Robin. Ja. Som ni ser har reptil-Robin med sig några djur som folk i allmänhet är rätt skraja för. Så ni ska få hänga lite med dem för att öva upp er våghalshet. Åh fuck, skit, det är en spindel där i mig. Ah! Helvete, det är ju en spindel ju. Ja, jag har med mig lite djur. En orm, skorpioner och en spindel. Nej. Som jag tänkte att vi ska känna klämma lite på idag. Jag har en enorm fobi för spindlar och de som inte har det, de fattar liksom inte och tycker man är jättetöntig. Men det spelar ingen roll egentligen hur stor eller liten den är. Jag vet inte hur många gånger min far har fått stanna bilen när vi åker och det har kommit fram en spindel i baksätet där fram och jag bara skriker att han får stanna bilen. Sådär så får han heter. Vad heter den? Snuddas heter den. Det är min mamma som har döpt den. Har den någonsin stuckit dig? Nej. Ja, min flickvän hade freakat ut här. Hon hatar skorpioner och spindlar. Det värsta som finns. Jag är rätt våghalsig av mig när det kommer till risker. Och jag tror inte jag har någon speciell rädsla faktiskt. Jag gillar inte att se ansiktet. Nej, precis, jag tänkte på det. Åh, men var inte så obehaglig att hålla i. För att fram tills ansiktet, eller tills den kröp bak mig så jag inte kunde se den längre.
Så då fick jag lite panik. Nej, det är lugnt. Åh, Jesus, huvudet var där. Jag trodde huvudet var där. Åh, gud. Det är ingen fara. Ska jag det här var läbbigt. Ska jag hålla i hela en? Håll i kroppen. Åh, men gud. Han trycker nu, alltså han gör det. Han håller ju Jesus så att det blir... Ja, han håller i, ja. Jag tycker det var en bra privatlektion med på hem. Nu har han ju lite rutin på det här också. Det märks. Han var ju här häromdagen också. Och tycker vi hade en bra diskussion om våglöshet. Ska vi kika till vad Dybban gör med de andra? Vi går. Ja, hur går det för det? Jo, djuren har skött sig utmärkt och jag tror faktiskt att deltagarna har fått med sig tillräckligt med våglöshet för att ta sig an helgens SM-event. Men hur är det med där hemma? Vågar ni gå för vinst? Oh. Segraren i Bootcamp 2016 vinner förutom äran den perfekta uppladdningen inför main event i poker-SM online. En lyxig pokerdag på Casino Cosmopol i Göteborg. Vill du också hänga med på den resan? Gå in på svenskaspelspoker.se och tävla.